Då ska vi se om Fredman kan lyckas hålla Victor Johansson bakom sig hela vägen. Nu känns som att det kan bli ganska tufft. Victor Johansson har åkt nu både högt och lågt överallt som Fredman har åkt. Så vi ser vad han kan hitta på. Motorklubb. Ja, än så länge och går det bra där framme för Fredman. Han håller i då, eller kommer han med